De skulle ha öppet den 1 juli. Hur fan kan inte ha varit öppet nu? Ja, nu kommer den! Ja då! Oj! Åh, nej! Yes! Ja då! Lugna dig nu, Tim. Ur vägen, cyklister! Fan också, tåg och cyklister överallt. Oh, nu är det helg. Gasa, jag vill hem! 6 pilar, 1 kast. Är det högt? Oh. En marshmallow, 1 kast. Allihop! Hey! Diamond in the sky. Nu ska jag hjälpa Dan bära datorn till mig. Vad fan är snabbt? Ja, men Tim, bara skit i det. Mario Party! Ja då! Ja då! Släpp ut mig! Släpp ut mig! Det brinner ju! 5999. 50. Aha. Nej men gud, vilket snyggt julpynt. Sånt vill jag ju ha. Rocka! Ja. Nej. Ja. Ja. Nu har vi det. In på mål, Jocke. Nej, in på mål. Au! Wingardium Leviosa. Jag heter Jesse, 23 år, kommer från Svedala och jag har precis köpt ny T-tröja. Hur är det med hygienen? Duscha imorgon, Betty. Ja, men vad fan, så filma jävla skit. Jag kommer ta en öl. Fast... Vad fan? Vad i helvete? Tittar du? Ja, jag tittar. Yeah! Oj, vad... Så här äter man en munk utan att slicka sig runt munnen. Nej men fan! Från och med idag så kommer Ice Cream med göra lite förändringar. Det är bara Call of Duty som gäller nu och... Nu sitter jag alltså bara några meter ifrån Marcus Nyman, Stemsite. Oj! Men vad fan! Jag hade om jag hade varit animerad. Aj! Ja då! Passa. Deadlift med naturliga vikter. Du, det där får inte mig ingen leksak det där du. Det är en byrålåda. Vad fan är, håller du på? Ja, men så är det fanta mig reklam igen så fort man slår igång tvn. Kom igen nu för fan, det tar sån jävla tid alltså.